Hej och välkommen till Omvärld och insikts museipanelen. Omvärld och insikt är Riksantikvarieämbetets omvärldsbevakning för museer. Och här håller vi koll på nyheter och trender som gäller museerna i olika utsträckning. Och jag heter Lina Wennersten Bergner. Jag heter Fredrik Emdén. Och museipanelen, det är ett halvtimmes långt program där några av sektorns många kunniga personer möts för att diskutera trender och aktuella frågor. Första avsnittet sändes i mars 2021. Och innan vi drar igång en ny säsong av museipanelen så tänkte vi passa på att blicka tillbaka och titta lite på vilka frågor vi pratade om under 2021. Vad minns du bäst om 2021? Ja, dels så tänker jag på alla de museer som invigdes under förra året, trots allt. Det var ju till exempel Vrak ute på Djurgården som invigdes av kungen med kanonskott och allt. Och sen så var det ju också Munkmuseet i Oslo som var ganska omtalat. Spektakulär byggnad. Och H.C. Andersen-museet i Odense. Sen pratades ju också mycket om Liljevalchs Plus som öppnade förra året. Utbyggnaden av Liljevalchs. Och sen så var det ju också det att Statens historiska museer fick i uppdrag att bygga ett museum om förintelsen. Just det. Och så pratar man om samlokalisering av de tre världskulturmuseerna i Stockholm. Etnografiska, Östasiatiska och Medelhavsmuseet. Och en annan stor sak var ju också Lars Vilks plötsliga bortgång som skakade Kultursverige på olika sätt. Det blev en diskussion om... Ja, konstnärs, om yttrandefrihet och skydd av konstnärer. Men det blir också en diskussion om huruvida rondellhunden hörde hemma på Moderna museet eller inte. Mm. Så fick vi en ny regering och en ny kulturminister som var en bekanting för oss i museisektorn. Jeanette Gustafsdotter, tidigare Sveriges museers generalsekreterare. Men så var det här med pandemin. Mer än någonting annat så pratar vi om det. Museerna i Sverige höll stängt under ganska stor del av första halvan av året. Det öppnade under hösten. Och coronapandemin var ju av naturliga skäl ett återkommande ämne att diskutera för museipanelen. Och där pratade vi bland annat om vilka föremål ska museerna samla in och bevara från den här pandemin. Rolig fråga tycker jag. Vi spårade lite spånade och också spårade på kansliet när vi började fundera kring det här. Förslagen var allt ifrån Tegnells piqué-tröja som vi har sett så otroligt mycket, som liksom har funnits med genom hela pandemin, till Zoom-läppstiftet som vi i panik har smält på oss när vi har suttit i pyjamasbyxor i alla de här mötena. Och kanske Löfvens rakapparat som så panikartat behövde reservdelar så att han var tvungen att bryta mot sina egna restriktioner. Men det jag tycker vore fint är alla de här hembyggda visiren och rockarna som byggdes av till exempel det här initiativet Förklädesfabriken. Mm. Alltså sådana där nästan folkrörelser som bildades på otroligt kort tid. Som mobiliserade sig, som samlade kraft och som i veckor gjorde sånt som verkligen behövdes. Alltså man liksom, innovationer om så här, hur sjutton skulle vi kunna bygga visir av tvättsvampar och plast? Eller hur kan vi sy förkläden av bakplåtspapper? Det var alltså en otroligt så här, handgriplig påtaglig innovationsförmåga som handlade om solidaritet. Som jag tycker säger något väldigt specifikt om vår liksom, mänskliga vilja att bidra. Så de skulle jag gärna se att någon bevarade. Något annat som vi pratade om var ju också museernas innovationsförmåga under pandemin. Och då lät det så här. Jag tror att man ska också vara försiktig när man ställer krav som teknisk innovation på museer. Därför att det kanske inte är vår spetskompetens. Vi har så många andra kompetenser. Vi gör väldigt många saker som ingen annan gör i näringslivet eller på den öppna marknaden. Vi har liksom omfattande forskning och bevarande av unika samlingar. Det ska man inte glömma bort, att man ska liksom inte bara ställa sig på teknisk innovation och digital outreach. För att museerna är ju i evighetsbranschen, brukar vi säga. Det ska man, jag tycker man ska tänka på det, att vi kanske inte alltid måste vara innovativa.
Frågan handlar också om arbetssätt. Och där skulle jag nog säga att, och när det kommer till det här senaste året, att där tror jag det kan vara värt att titta på andra sammanhang än museer och biblioteks- och arkivkontexten i sig självt och fundera över vad finns det för verksamheter som har byggt andra sätt att jobba på som gör att man på ett mer kostnadseffektivt sätt kan åstadkomma förnyelse. Så för mig handlar det inte om vad resultatet är utan snarare om hur jobbar vi och hur går det till i arbetet, vilka processer har vi? Vilka andra sådana sektorer är det vi borde titta på? Nej, men jag tänker att man kan titta på många av de miljöer där man jobbar med att försöka åstadkomma förändring på det sätt som jag tror Claes och Anna tänker sig i tekniktunga miljöer. Men där man kanske inte ska titta på vad de gör i tekniken utan snarare på hur går det till när de jobbar. Hur man jobbar i agila processer, hur man jobbar iterativt, hur man jobbar med liksom korta sprintar för att pröva och testa en sak där misslyckandet inte blir dyrt utan det blir väldigt, väldigt billigt att misslyckas. För man misslyckas superlite men ganska ofta. Och kan vi ställa om liksom, inte vart vi ska och vad vi gör. För där håller jag med Anna. Museerna ska ju vara bra på att vara museer. Men att jobba med innovation som ett museum. Då tror jag det kan hända jättemycket i det. Och coronapandemin fick ju också oss att prata ännu mer om det här med digitalisering av museisektorn. Det var ju en fråga som museipanelen återkom till många gånger, bland annat när vi var i Almedalen. Alltså vi har alla möjligheter att bygga fantastiskt bra, både liksom förmedlande sammanhang men också det som Aron inne på med infrastruktur. Jag tänker mig att en vision mycket väl skulle kunna ta spjärn ifrån att vi faktiskt befinner oss i ett digitalt samhälle idag. Så när vi formade bibliotek, arkiv, museer så gjorde vi det utifrån en industriell tidevarv där man var tvungen att röra sig med en ponys hastighet från en punkt till en annan för att åtnjuta sig den här kulturella upplevelsen på något sätt. Så hela den här sektorn är designad utifrån en slags industriell transport- och informationshastighetslogik. Och det gäller också liksom idén om det, egentligen det offentliga rummet. Museer och bibliotek och andra liknande verksamheter är ju en del av vårt offentliga rum. Men i och med att vi inte har lyft in dem i den digitala världen så har vi ju också i någonstans hamnat i att vi faktiskt privatiserat delar av det genom att inte vara aktiva. Alltså vårat icke-aktivitet, att både det civilsamhället och det offentliga valt att inte gå in har lämnat öppet för att vi har arenor som idag i allt väsentligt är kommersiella. Jag hade jättegärna sett att man gått samman. Och så var det ett antal museichefer som gick samman och skrev en debattartikel i Dagens Nyheter där de efterlyste ett specifikt uppdrag när det gäller digitalisering av museer. Nej, men det jag tycker saknas idag och som jag tror att det kan behövas en tydligare pekpinne från ovan, det är ju att uppvärdera den digitala användningen och de digitala besökarna, om man kan kalla dem det, av museerna. För mycket av vår verksamhet idag styrs utifrån en efterfrågan på fysiska besökssiffror. Hur många går in i byggnaden och går ut igen? Och jag tror att där behöver det komma bud från andra håll om att även de här digitala besökarna måste räknas och värderas. Jag skulle nog säga så här, att ett tydligt uppdrag så länge det inryms i den ordinarie uppdraget. Alltså att istället för att ge ett särskilt uppdrag med en viss tid och en viss avgränsning och en viss ekonomi eller så. Att skapa ett starkt uppdrag som finns innanför ramen av respektive myndighets egen verksamhet. Som en del av basuppdrag, huvuduppgiften. Snarare än ytterligare en uppgift eller ytterligare någonting annat. Och det har också varit en diskussion om vad digitalisering egentligen är. Och särskilt då när det gäller den här publika delen. Alltså vad är det museerna ska göra på nätet för att visa sina samlingar eller nå ut till allmänheten? Under pandemin så har vi ju sett en väldigt positiv ökning av den typen av publika aktiviteter som digitala visningar. Jag har länge menat och i olika forum hävdat att digitaliseringen är en mycket, mycket större fråga. Det är en transformation och ett paradigmskifte
som till liten del består av den typen av publikverksamhet som digitala visningar, men också är ett mycket idogt arbete för att komma vidare i de stora digitaliseringsfrågorna, för att förflytta museerna mycket längre in i den digitala tidsåldern. Jag tror ändå att det vi har som är unikt, det är att vi har en tredimensionell värld, många gånger två och tredimensionell. Och det är liksom inte att förakta. Jag är inte så där jätte på att allting ska vara digitaliserat, utan att vi har något erbjuda som inte finns på de här skärmarna annars. Och det tycker jag vi ska jobba med. Precis, exakt. Jag håller ju med dig helt om att den fysiska upplevelsen som man får i en bra museiupplevelse, den är ju oersättningsbar och går inte att ersätta på digital väg. Det instämmer jag helt i. Det som jag tror är just den här med transformationen, att inte översätta ett till ett, att inte tänka att man kan göra det som man tidigare har gjort fysiskt digitalt rakt av, utan att hitta de nya möjligheterna. Och museerna är ju kunskapsinstitutioner och har ett ansvar för att se till att kunskap också sprids i samhället som en grund i kultur och det som håller människor samman. Naturligtvis att digitalisera samlingarna är en sak. Men sen när man väl har gjort det, vad ska man använda det till? Och hur kan man hitta nya möjligheter att så att säga använda innehållet och materialet? Jag blir väldigt glad, Karin, när du säger det. För jag tycker att det har tagit så lång tid. Och det är inte en teknisk fråga, ja, utan det är uteslutande en pedagogisk och förmåga och det som just museipersoner kan. Pandemin har ju också gett oss anledning att prata om museernas förändringsförmåga. Alla har ju tvingats ställa om väldigt snabbt. Och jag tycker att vi har ju en stor förändringsförmåga och att vara flexibla. Och det tyckte man under pandemin då med omställningen till det digitala. För att hos oss så var det ju i planeringen men för nästa år. Men vi vände ju om på, du vet, någon vecka där och bara lista ut hur vi skulle kunna jobba på det sättet. Då slängs ju liksom de här hårdare planerna ut om man ser utifrån vad det finns för behov. Men tror du det som man har lärt sig under det vill säga den här möjligheten att ställa om snabbt, Är det en bestående förändring så att säga som gör att det blir lättare att möta nya såna här snabba omställningar, eller återgår det till normala? Ja, för att det hela tiden hanteras som ett undantagstillstånd. Alltså du vet med siffrorna, alltså publikundersökningar eller antal besökare och liknande, allt som är så fokuserat på det fysiska besöket in i museet. Det premieras ju jämfört med det digitala. Vi har ju inte riktigt något mätverktyg för det. Så det innebär ju såklart att de prioriteringarna som vi haft tidigare och arbetssättet som följer det kommer ju att komma tillbaka. Och hur museer ska förhålla sig till sponsring är ju en fråga som har varit aktuell under många år. Och inte minst då under förra året, bland annat för att museers ekonomi var extra ansträngd. Och det här diskuteras ju både internationellt och i Sverige. Hur ska museer kunna behålla sitt oberoende och ändå samarbeta med företag? Istället för att fråga, kan man göra det här liksom opartiskt, så tycker jag att man inom vår bransch, jag förstår att granskande journalister behöver ha det här kritiska perspektivet, men jag tycker att vi inom museisektorn istället ska fråga oss, vad får publiken ut av att man jobbar professionellt med företagssamarbeten? Hur kommer det dem till dels att museerna arbetar på ett professionaliserat sätt med att täcka upp den finansiering som man inte får fullt ut av uppdragsgivaren? Den ligger ju på mellan 60-80%, så där, lite beroende på vad det är för museum. Och det är ju den stora finansiären förstås. Och där har man ju en jättebra princip som är armlängds avstånd. Så att man inte skulle kunna arbeta med det företagssamarbeten, det köper inte jag, utan jag tror liksom, utöver det också, att det finns nog ingen integritetsstarkare kår än våra kollegor i museibranschen. Så man behöver nog inte vara så orolig för att ett företag skulle kunna köpa sig in på innehåll och verksamhet. Socialdemokraterna i Stockholm har fram ett förslag att
stora statliga kulturinstitutioner ska flytta delar av sin verksamhet till Järvaområdet i Stockholm. Åtminstone periodvis. Som ett sätt att minska segregeringen i staden. Och det här var någonting som vi även pratade om i museipanelen. Alltså tanken är bra, men jag tror inte det är lösningen på integrationsfrågan. Jag tycker det är bjuda med armbågen och säga att det ska vara en liten filial här. Att man ska sätta upp små bakfickor till stora museer för att lappa och laga när man inte har tänkt sig att lägga museer redan från början. Eller andra, liksom teater, det gäller teater också, i de här områdena redan där man behöver, tycker jag, märkesbyggnader som också drar dit andra människor. Jag tycker att det är futtigt och faktiskt senkommet. Vi har ju Tensta konsthall till exempel. Ja, Tensta konsthall ligger där ensam och det är vackert så, men jag tycker att det finns, man ska tänka, en ny Stockholm skulle behöva en ny opera till exempel. Varför lägger man inte den utanför innerstan i så fall? Mm. Och sen har ju diskussionerna om ICOMs museidefinition fortsatt under året och fortsätter även detta år. Bland annat, förra året så hade vi bland annat en serie samtal som Riksantikvarieämbetet var med och arrangerade tillsammans med ICOM. Och eftersom det var svårt att komma och enas om det här med hur museidefinitionen ska se ut, så frågade vi panelen, kommer man att kunna enas den här gången om museidefinitionen? För mig handlar det om att jag vill att det ska ta tid. Det här är komplext och viktigt. Det ska stötas och blötas och grälas och varas oense. Det tror jag är liksom ett tecken på livskraft i branschen. Så det får gärna ta tid, men jag tror också att man faktiskt kommer landa i någonting den här gången. Och jag tror att i vardagen på museet kanske man inte liksom arbetar med museidefinitionen, men det är viktigt för museernas roll i samhället att man särskiljer museiverksamhet från annan verksamhet. Om man tar då den förra nya definitionen som man sa nej till, den skulle ju faktiskt kunna gälla för exempelvis tankesmedjor också. Att den är för bred, och det tycker jag är jätteviktigt, att man använder museidefinitionen för att särskilja museer från andra snarlika verksamheter i samhället. När man ska vara innovativ och försöka liksom bryta ny mark, så är det jätteviktigt att ha ett ramverk inom vilket man kan vara innovativ. Jag håller med båda Annorna här och Anna Jansson sa om att ha ett ganska snävt ramverk gör att man inom det kan vara ännu lite modigare. Det är så som vi jobbar. Vi använder ju den här definitionen nästan som en checklista. Vad betyder det här i det projektet vi gör? Var det finns bevarandet? Hur gör vi med de här bitarna? Hur kan vi vara ännu mer öppna? Hur kan vi vara öppna på ett nytt sätt? Så att för oss är museidefinitionen extra viktig, kanske just för att vi är annorlunda. Någonting som vi pratade mycket om var museernas uppgörelse med kolonialismen. Ja, dels var det ju många repatrieringsfrågor som diskuterades. New Yorks Metropolitan Museum of Art återlämnade flera Benin-bronser som hade plundrats från Nigeria. Och även Smithsonian Museum of African Art plockade bort sina Benin-bronser från utställningen och förberedde ett återlämnande. Och Jane Austen-museet i England, de ville placera författarinnan i sin samtid. Med kopplingar till slaveriet. Precis. Och det väckte ju rätt mycket känslor. Och det var någonting som vi pratade om i museipanelen. Ja, jag har svårt att se att man kan bli upprörd över att man så att säga belyser hennes samtid tillsammans med henne. Det är ju ett sätt att också ge relief till den tid hon levde i. Det är en relief till hennes skapande, till hennes gärning. Det här är någonting som jag tror, det är ett kloster som jag tror man måste riva av och diskutera nu och lära sig någonting av. Naturligtvis så har Jane Austen kopplingar till slaveri. Det är ju självklart. Hon agerar ju i en tidsperiod och i ett samhälle som byggde på
kolonialism. Och det är ju också så att hela västvärlden bygger på de rikedomar som vi har fått genom att våra förfäder agerade på det sätt som de gjorde. Det som jag tycker är farligt när man pekar på just Jane Austen som den också liksom idealiserade författare som hon är, det är precis som med MeToo-rörelsen, att när man lyfter ut individer som blir synliggjorde, att man sätter ljuset på att Jane Austen just hade den här kopplingen, då förlorar man det som är det viktiga, precis som Bianca Kronlöf lyfte häromdagen, det viktiga fokus på att det handlar om strukturer, att det handlar om att vi alla ingår i olika strukturer där vi har kopplingar, och det är de som vi behöver synliggöra, tycker jag. Ja, det där var några av de sakerna som vi pratade om i museipanelen under 2021. Ja, vad kommer vi då prata om under 2022? Det återstår att se. Men att det är många intressanta samtal som vi har framför oss, det kan vi vara säkra på. Museipanelen sänder under 5 gånger i vår. Och det är direkt sända samtal, och har du något särskilt ämne som du skulle vilja att museipanelen lyfter fram, så är du varmt välkommen att kontakta oss. Vi ses.